Hej allihopa! Hallå! Nu är det dags för oss att tolka Tage! Och nu så ska vi, i den här videon så ska vi alltså förstå vad han har att säga. Nej, jag skojar. Vi ska ju såklart tolka med pulka bakom Tage då. Ja, eller vi ska försöka oss på det i alla fall. Och Anna, du påstår att vi har gjort det tidigare, men antingen så har jag världens sämsta minne eller så har det inte skett, för jag kan inte minnas att vi har gjort det någon gång. Jo, men det har vi. Det var ju sist när vi försökte få ihop den här pulka, men vi åkte bil bakom, eller bakom en bil istället i hagen. Ja. I sakta mak ska tilläggas. Då har vi inte tolkat. Jo, du kommer ihåg det, pappa. Jag kommer inte ihåg. Nej, vi har försökt i alla fall, men Tage tyckte väl att det var så där kul då. Ja. Så vi får se hur det går idag. Han verkar ju uppenbarligen lite spänd. Ja, jag vet inte riktigt, men nu ska vi försöka få ihop det så att vi faktiskt kan tolka. Och jag är ju väldigt, väldigt oteknisk, som ni säkert vet, så jag känner att jag lämnar över den här utrustningsdelen till Anna och pappa, så ska jag förhoppningsvis bara kunna njuta av att sitta i pulka och åka sen. Ja, och rida taget, för jag vill också åka i pulka. Ja, man är snäll. Hur går det för dig, Anna? Har du hittat någon lösning på hur vi ska få ihop det hela? Ja, nu har vi tagit bort en rem på bröstan och så har vi fäst tummen direkt i den, och så har vi tagit tummen bakom saljorden så att den inte ska hålla på fladdra för mycket liksom. Mm. Så nu drar han ju i bröstan. Mm. Så det kommer nog bli bra. Nu hoppas vi bara att han håller sig i skinnet. Precis, som en riktig travhäst ska han dra. Mm. Men vi har ju ett litet problem också. Det är att vi hittar inte vår GoPro, Anna. Nej, alltså jag förstår inte. Den är helt spårlöst försvunnen. Och jag hittar själva liksom plasthuset som man kan fästa den på hjälmen eller på en sel eller så här, ni vet. Men alltså själva kameran är bara helt putsväck. Ja, så ni får nöja er med film från den här kameran helt enkelt, så vi hoppas att vi hittar vår GoPro så småningom så vi slipper köpa en ny. Det hade varit lite segt, för de kostar ju ett antal tusenlappar. Ja. Så där, då är det dags för oss att köra igång. Och som lite uppvärmning så ska jag bara gå bakom Anna med tummarna så att Tage ska vänja sig vid det. Lägga lite tryck i dem ibland så att han vänjer sig vid trycket på bogen. Och sen när det känns bra så ska jag ta plats i pulkan helt enkelt. Och det kommer nog vara jobbigast för mig att gå den här snön, kan jag tänka mig, för med mitt diskbrock, det är inte så himla lätt att gå i så här djup snö, men vi får köra igång helt enkelt. Så här blev det då när vi skulle provköra. Det är lite mycket snö. Så jag gled ner i snön och det blev tvärstopp. Så vi får lära prova att gå in i paddocken istället och se om det är bättre där, för där har vi mindre snö. Så får vi hoppas att det inte blir för tvära svängar helt enkelt. Den är jätteduktig! Det här är skitjobbigt för min bål! Nu svänger vi! Och det är jobbigt när det svänger också, för då måste jag styra mig själv och det är jävligt svårt. Får luta dig! Prova att trava lite. Ja. Vad hände det? Vad hände det eller? Jag fattar inte ens vad som hände. Det är konstiga saker, Boppe. Det skulle du aldrig klara av det här. Nej. Bella tror jag skulle klara det, för hon är väldigt cool när den tömkör henne. Snett igenom!
kör! Jag fattar inte att det trillade av. Jag har snö i hela ögonen. Jag såg ingenting. Och nu är det pappas tur att testa. Jag får ont i ryggen. Ja, jag vet. Man får jätteont i ryggen när man står still. Tage är så himla duktig. Tage är superduktig. Och den här pulkan är inte riktigt anpassad till vuxna människor. Oj, pappa fastnar i snön nu nästan. Det är för tung. Men jag kör i tvåren här då. Vi borde nog haft en pulka anpassad för vuxna, känns det som. För den här är väldigt, väldigt liten, ska ni veta. Och en sak som jag upptäckte också är att man får sjukt ont i händerna. För att man måste ju hålla så hårt i tummarna. Så efter ett tag så fick jag verkligen kramp i fingrarna. Så ifall ni vill träna på att biffa till era fingrar så är det här en bra idé. Är du redo med lite drap? Lite han också! Oj! Nu är det min tur! Och nu ska jag rida Tage och jag har inte ridit någon annan häst än Boppen sen jag skadade mig eller sen jag fick mitt diskbrott. Så nu får vi se hur det går för Anna och Tage. Tror jag, för Tage han har ju dratt tillräckligt med människor bakom ryggen nu. Han har ju det och han har varit superduper duktig idag. Och viktigt också att påpeka det att det här kan man ju såklart inte göra med vilken häst som helst. Utan man måste alltid ha ett säkerhetstänk. Därför så har vi såklart hjälmarna på. Har en häst som vi verkligen litar på och vet hur han reagerar i olika situationer som vi har provat tidigare att göra liknande saker med. Ja, han är ju till och med nästan helt inkörd dessutom. Så att ta inte vilken häst som helst och ha vuxen i sällskap förstås. Det är jätteviktigt. Ja, och håll er till inhägnat område och att ni kommunicerar med varandra. Vilket kanske vi inte var så jättebra på idag. Men om ni flyger av så att ni skriker, nu har jag ramlat av, så att personen som rider kan stanna så att hästen inte behöver trassla in sig i någonting. Ja. Och att man har den lydiga som faktiskt stannar då, som Tage gjorde så snällt. Ja, och jag måste säga att jag ramlade ju inte av. Nej, jag är jätteförvånad över det, för alltså jag fattar inte riktigt vad det var. Så fort det gick lite snabbare än vad man var van vid, då började det att så här wobbla lite för mig. Och då flög jag av. Jo, men det gjorde det lite för mig också, men jag tror att jag hade ju benen rakt fram. Ja. Så då hade jag lite mer koll på läget, kändes det som. Ja. Men det var skitkul, jag vill typ köra mer, men det får räcka för Tage idag. Ja, det var superkul, och pappa han har sagt att han ska prova åka skidor bakom Tage också. Vi får se om det blir något med det. Vi får se om vi hittar de gamla pjäxorna från 70-80-talet. Ja, exakt, för vi åker ju inte skidor, så ni kommer inte få se oss prova några skidor i alla fall. Men det kan bli en annan Älvstrand som testar det i så fall. Ja, men hoppas att ni tyckte det var roligt att se på den här videon. Och som sagt, om ni nu ska tolka själva så tänk på säkerheten. Ja, och glöm inte bort att prenumerera på vår kanal och tryck i ringklockan så att ni får notis varje gång som vi lägger upp en film. Ha det så jättebra allesammans, kolla gärna in vårt senaste klipp och så syns vi igen i nästa video. Hejdå! Hejdå!